Du lyssnar på berättelsen om Tuggberit och Werner. En berättelse om två vänner som har varandra men inga andra. För känsliga lyssnare vill vi varna att Tuggberit och Werner kanske använder ovårdat språk, gör saker som ingen annan gör. Välkommen om du törs till julkatastrof med Tuggberit och Werner. Tuggberit och Werner satt för en gång skulle inte i sitt kök. Den här dagen hade vännerna bestämt sig för att sitta inne i Tuggberits sovrum. Vännerna hade även bestämt sig för att slå in sina paket och skriva julrim. Den här kan du ha på dig ofta. För det är en sked! Du får tro det om du vill. Får jag höra ditt rim nu? Han är en tandpetare. Så är det. Det var inget rim. Och nu vet jag vad jag får. Det är just ett rim. Var någonstans är det inte mitt rim? Det rimmar inte. Jo. Nej. Jo. Men slunt samma. I denna kan du ansiktet se. Du kan även sitta och le. En plastman! Nej, få se imorgon vad det är. Nu kommer mitt. Här får du luft på burk. Men vad? Jag vill inte ha luft på burk. Den är ju speciell. Den innehåller min andedräkt. Werner suckade och tittade på sitt sista paket. Han var bra sugen på att behålla detta själv. Men av vänskaplighet valde han att inte göra så. Nu kommer mitt sista rim. Men han tar dig fram utan en enda kam. Över skog och mark. En svensk bark. Jag vill inte ha en köksmaskin. Det är ingen köksmaskin. Jo, och jag vill inte ha den. Jag har skaffat massa fina presenter till dig. Och du ger mig bara en köksmaskin. Men lägg av nu. Påstår du att jag är en kyckling? Det är ju inte påsk. Har du något rim till mig sista julklappen? Du fick inte hela pappret, men här är ett hörn. Werner suckade och började gråta. Men han lutade sig in i ett av rummets hörn och låtsades som ingenting. Tuggberit glodde en stund och kände sin aning illa till mods. Är du ledsen, Werner? Nej. Men bra, jag är inte jättebesviken längre. En köksmaskin dog utmärkt. Vi har ju inte ätit något som duger till människoföda på flera veckor. Det ska bli alldeles fantastiskt med en köksmaskin då. Bra tänkt, Werner. Bra tänkt. Werner satt i sitt hörn och torkade sina tårar. Han insåg att det inte var någon vits att säga något mer utan la sina klappar under granen. Tuggberit råkade då tappa burken med luft i golvet. Oh, nej! Bra, bra, bra! Vad ska nu kunna få ta i luft tills imorgon? Där lämnar vi våra vänner och väntar med spänning på vad som ska hända imorgon då det är julafton. Tack och hej! Thank you.